mestu rođenja izvesnog gospodina Viraga, koji će, milošću gospodina Joycea, postati slavni Leopold Bloom. Mislim da je izvesna liberalna politika Franje Josipa II, kao i želja za integracijom, navela moga dedu da svom još maloletnom sinu mađarizuje prezime. Mnoge pojedinosti iz porodične hronike ostaće međutim zauvek nerazjašnjene. Godine 1944. moj otac, kao i svi naši rođaci, bit će odvedeni u Auschwitz, odakle se skoro niko od njih neće vratiti. Među mojim precima s majčine strane nalazi se jedan legendarni crnogorski junak koji će se opismeniti u svojoj 50. godini i slavi svoga mača dodati slavu pera, kao i jedna Amazonka koja je iz osvete posekla glavu turskom nasilniku. Etnografska retkost koju predstavljam izumreće dakle sa mnom. U mojoj 4. godini, 1939. u vreme donošenja antijevrejskih zakona u Mađarskoj, roditelji su me krstili u Uspenskoj crkvi u Novom Sadu u pravoslavnu veru, što mi je spaslo život. Do svoje 13. godine živao sam u Mađarskoj, u očevom rodnom kraju, gde smo pobegli 1942. posle Novosadskog pokolja. Radio sam kao sluga kod bogatih seljaka, a u školi sam slušao katehizis i katolijsku biblijsku egzegezu. Uznemirujuća različnost, ono što Freud naziva Heiligkeitom, bit će mojim osnovnim književnim i metafizičkim poticajem. U svojoj 9. godini napisao sam prve pesme na mađarskom. Jedna je govorila o vladi, druga je bila ljubavna pesma par excellence. Od svoje sam majke nasledio sklonost ka pripovedačkoj mešavini fakata i legende, a od svoga oca patetiku i ironiju. Za moj odnos prema književnosti nije bez značaja činjenica da je moj otac bio pisac međunarodnog reda vožnje. To je čitavo kosmopolitsko i književno nasleđe. Moja majka čitala romane do svoje 20. godine, kada je shvatila ne bez žaljenja da su romani izmišljotina i odbacila ih jednom zauvek. Ta njena averzija prema pustim izmišljotinama prisutna je latentno i u meni. Namn. Daniel Kohn. Daniel Kiss. Daniel Kish. Danilo Kish. Andreas Sam. Andy. Namn. Axel Folkenarin. Susanna Santrac Grunsik. Göte Jonathan Sersam. Željko Santrac. Linnea Mimmi Lovisa Jönsson Gitzi. Städer. Subotica Sobotka. Novi Sad Ujvidek. Kierkegaard. Cetinje. Belgrad. Strasbourg. Bordeaux. Lille. Paris. Belgrad. Städer. Dalby, Stockholm, Helsingfors, Malmö. Göteborg, Subotica, Tokyo, Lund. Malmö, Bologna, Sevilla, Graz. Roma, Novi Sad, Beograd, Berlin. Skövde, Umeå, Malmö, Stockholm. Religion. Jude. Ungersk. Montenegrinsk. Ateist. Gnostiker. Religion. Lämnat Svenska kyrkan. Ateist. Döpt katolik. Agnostiker. Gudlös. Döpt ortodox kyrka, ateist. Döpt kristen. Andlig. Sysselsättning. Förförare. Bohem. Dissident. Trubadur. Författare. Resande. Sysselsättning. Skådespelare. Skådespelare, sångare. Tonsättare, musiker. Skådespelare, producent. Skådespelare, sångare. Verk. Tidiga sorger. Trädgårdaska. Timglaset. En graf av Boris Davidovic. De dödas encyklopedi. Verk. En skådespelares arbete med sin själ. Av Folkenarin. Födelsebevis Danilo Kish. Utvandrarna av Vilhelm Moberg. Födelsebevis Danilo Kish. Som en hemlighet av Göte Jonathan Sersam. Födelsebevis Danilo Kish. Odlad frukt av August Strindberg. Födelsebevis Danilo Kish. Fortkravallerna av Elie-Sophie André. Födelsebevis Danilo Kish. Den här historien börjar i land. Tidigare Österrike-Ungern. Tidigare Jugoslavien. Nu Serbien. Stad. Tidigare Ujvidek, nu Novi Sad. Tid och plats. Tidigare Kastanjegatan 21, nu Chilpanovagatan 21. 11 oktober 1938. Personer. Unge Danilo Kish. I hans verk alter egot Andreas Sam. Och hans pappa Edward Sam. Jag är 4 år
Pappa och jag går längs Kastanjegatan. Om hösten när det börjar blåsa faller löven från kastanjeträdet huvudstupa med skaftet före. Och då hörs det ett ljud som är likt som när en fågel slår med näbben i marken. Men kastanjerna, wow, kastanjerna faller utan minsta vindpust. Och sig själva som stjärnorna, svindlande. Och då hörs det bara en lätt skri när de nuddar marken. Och de föds inte som en fågel långsamt ur äggen. Nej. Plötsligt bara spricker det taggiga skalet. Puff! Precis som skyltfönstret till farbror Abrahams butik har spruckit. Pappa, titta! Någon har kastat en sten genom rutan. En fågel. Den såg inte. Den kom med full fart och flög rakt in i fönstret. Bam! En fågel? Ja, du vet, ibland så beter sig fåglar helt enkelt okontrollerat. Det var den natten det började. Varje judisk affär! Som om hundratals svarta fåglar kastade sig mot glaset. Varje skyltfönster! Och glaset sprack åt olika håll. Alla hus! Och fåglarna blev fler och fler. Alla dörrar! Som om de lockades från de skinnande glasbitarna. Alla fönster! Och de skrek. Krossa! Och de hoppade. Krossa De allt! skrek och hoppade. Krossa allt! Krossa allt! Då gick vi ut på gatan. Och det var som om någon hade krossat isblock med jättestora hammare och sen bara strött ut bitarna över gatan. Och nu glittrar isen där och smälter aldrig. Pappa! Det ligger bara där! Det finns de som är där uppe och de som är där nere. Den där nere blir en fläck, en skugga. Se på ditt varande utifrån döden, utifrån evigheten. Världen sedd ur fågelperspektiv. Ska vi flyga upp? Min pappa han talade ofta om Noas ark eller om Ikarus. Eller om något som kan föra dig från den här världen till en annan. Och en gång så fastnade pappa faktiskt i den andra världen. Och de lyckades inte, få honom tillbaka. Han kunde inte klara det själv. Så de var tvungna att ta honom och färda honom till mentalsjukhuset i Kovin. Och mamma och jag, vi åkte dit för att besöka pappa med tåg. Första klassbiljett. Gratis. För att min pappa, han är högre järnvägsinspektör. För han förstår sig på det där med höjder. Eftersom han är högre. Idén till min flygapparat är lika gammal som mänskligheten själv. Den är bara en fortsättning på Ikarus uppfinning. Och för den flygturen så behövs ingen kraft. Bara vilja och fantasi. Försök föreställa dig scenen. Vi två
festklädda med varsin fluga om halsen. Och så för vi in armarna i remmarna. Och så lyfter vi uppåt som en duva. Och sen så dyker vi huvudstupa ner från 10:e våningen som en sten. Och så med ett enda vingslag så drar vi oss ur loopen. Och i en vid halvcirkel så höjer vi oss upp över massorna. Vi syns inte längre i människors synfält. Vi är försvunna. Vi har flugit upp i himlen, mitt herrskap. In i den rena abstraktionens himmel. Och där njuter vi sen av rena färger. Himlen är blå. Och molnen vita. Och solen gul. Den gula stjärnan blev obligatorisk från 5 april. Den skulle vara 10 centimeter i diameter, starkt gul och bäras ovanför hjärtat. Alla judar förlorar sitt medborgarskap. Äktenskap och sexuellt umgänge mellan judar och arier är förbjudet. Alla judar förlorar sin rösträtt. Alla judar förlorar sina medborgerliga rättigheter. Alla judar utesluts ur offentliga institutioner. Alla judiska affärer ska bojkottas. Inga judar får arbeta som läkare, tandläkare eller lärare. Alla judar avskedas från järnvägen. Alla judar ska ha ett J märkt i sitt pass. Påverkad av dessa händelser som nådde mig som en lätt dimregn. Och eftersom min far var redan hjälplös och desorienterad sjönk jag i en sorts barns melankoli. Jag tappade matlusten. Jag brände mitt fjärilsalbum. För jag ville inte längre döda någon. Jag ville inte ens sticka de små insekterna med en nål. Jag tillbringade hela dagar i min säng med täcket över huvudet. Och starka och långvariga anfall av diarré har gjort mig helt utmattad. Och det fanns inga möjligheter att stoppa dem. Och min mor kunde inte förstå orsaken att apati och de långvariga diarré drabbade mig. Men sen fick hon samman allt. Jag drabbades av en rädsla. Samma rädsla som fick min far att förlora kontrollen över sig själv. Och det var jag ärvde honom. Visst, det orsakades av min tyngda själ som på ett sjukligt sätt var förenad med min kropp som sände kroppsvågor via nervsignaler till matsmältningsorganen. Min märkte far upprepade ofta visdom från sitt folk. Det är bättre att vara bland de skadade än bland de som skadar. Och min mor hade fått nog av det att bli skadad. Plats!
Himmelsfärdskyrkan, Novi Sad. Datum. 4 januari 1939. Händelse. Händelse som kommer att rädda mitt liv. Händelse. Dopet. Den judiske sonen Daniel Kish döps in i den ortodoxa tron till Danilo Kish. Presvятая Богородице, помолимся. Presvятая Bogorodice, spasi. Jag sitter på knä medan min mage hotar med en etisk katastrof. Kyrkklockorna ringer och doften av rökelse sprider sig. Jag ser änglarna på freskerna och för ett ögonblick så känns det som att jag är en av dem. Medan mitt ursprungsbrännmärke sakta reser upp sig i dopvattnet. Stjärnor i предстатель стол. Пресвятая Богородице, помолимся. Presvятая Богородице, спаси. Богородице, спаси нас. Jag får av min far timglaset på den stora dagen. Jag vänder på det. Och tiden börjar rinna genom glaset. År 1939, år 1940, år 1941. Wow. Och det är först i januari 1942 som mitt medvetna liv börjar. SS marschiert in Feindesland und singt ein Teufelslied. Under de kalla dagarna i januari Ein Schild am Wolgastrand und leise singt mit. det är razzian i Novi Sad. Wir pfeifen nach oben und uns kann die ganze Welt. Pogromen mot judar och serber. Wer sich mit Ohren aufloben, grad wie es ihnen gefällt. I staden Novi Sad, region Vojvodina. Wir sind ein bisschen nach vorwärts. Teufel lacht nur dazu. Ha, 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 ha. Wir kämpfen für Deutschland, wir kämpfen für Hitler, den Tod, den Kommunismus. I gryningen växte vi av knackningar. Skynda, skynda, skynda. De nådde oss. Smärtsamt i sömnen. Som genom en stenmur. I det gråtrista morgonljuset såg jag min far. Han var barfota. I randig pyjamas. Och med håret hängdes över pannan som en konsertpianist. Han blockerade dörren med sin käpp. Jag tittade på honom. Han var helt skräckslagen. Det hördes frenetiska knackningar utifrån. Vi hörde manliga röster. Hotfulla och starka och kvinnliga röster. Hysteriska. Och mamma gömde pappa. Ich
En av nazisterna sa till oss: ja, era barn är vackra och rena och fina. Ja. Som om de inte vore judiska horungar. Jag svarade: jag är ingen horunge. Du får dra åt helvete. Ni får dra åt helvete allihopa! Förlåt pappa att jag svär. Då kastade de pappa in på lastbilen tillsammans med de andra människorna. Och lastbilen åkte iväg. Wir kämpfen schon in mancher Schlacht in Nord, Süd, Ost und West. Jag ropade: det är min pappa! Han är fantastisk, min pappa! Han har skrivit internationella järnvägstidtabell som gäller i hela världen. Ja, min pappa, han lyckades få ihop de mest avlägsna städer i en och samma linje. Sibirien, Kamchatka, New Delhi, Mexico City, Washington, New Orleans, Wien. Kämpfen für Deutschland, wir kämpfen Men lastbilen stannade aldrig. Wir sind vorwärts. Den fortsatte sin resa utan att följa någon tidtabell. Raka vägen mot Donaus strand. Männen i svart krossade isen på floden. Kolonnen av fångar närmade sig dessa håll. Min far bland dem, sist i sin rad. Med de första skottsalvorna så fylldes dessa hål med döda kroppar och sen fotades de med påkar under isen. Nästa grupp! Eine Reihe stehen! Schnell! Om ni bara kunde lyssna på mig. Snälla. Låt mig förklara. Jag hör inte hemma här. Jag lider av diverse hälsoproblem. Och jag kan bevisa min abnormalitet. Både juridiskt och medicinskt. Ja, men jag är totalt fysiskt och moraliskt oduglig. Jag är lika oduglig som en alkoholist eller neurotiker. Jag är helt oförmögen att ta hand om både mig själv och min familj. Dessutom är jag plattfot. Något som jag har ett intyg på, utfärdat av rekryteringskommittén i Trollhättan, vilket befriar mig från allt från militärtjänstgöring eftersom jag är 100% plattfot. Jag tål inte isen. Jag får lätt inflammationer och förkylningar. Snälla! Jag ber er! Och då inträffade ett mirakel. Floden vägrade ta emot flera lik. Hundratals döda kroppar blockerade hål. Och de försökte förgäves putta flera döda lik med påkar under isen. Gå hem! Nach Hause gehen! Ja, Herr, was stanna! Dort bleiben! Kommen zurück wieder! Det var helt overkligt. Och sen sprang de alla i olika riktningar.
Denna dagen förlorade jag alla mina lekkamrater på min gata. Jag såg många lik och jag var bara 7 år gammal. Jag överlevde det hela tillsammans med min familj. Men jag drabbades av en stark rädsla. En existentiell, metafysisk rädsla. Fast i pappas famn. Edward? Jag trodde du var död. Skrek mamma och försökte värma pappas frusna händer med sina kyssar. Det vi alla så pappa med en röst som blivit förändrad för alltid. Vi är alla döda. Jag stod som förstenad och tänkte att en dag kommer jag också att dö. Och det slog mig med förskräckelsen tanken att en dag kommer jag dö och min mor skulle också dö och min far och min syster Anna. Att det kastade sig över mig som en blixt från klar himmel med en underlig violett färg som avslöjade det otänkbara för mig. Att en dag skulle min hand dö, mina ögon skulle dö, pojken med namnet Andreas Sam skulle dö. Den enda pojke med det namnet, med den näsan, med den smaken av honung och fiskolja i munnen. Det enda pojke som precis fick känna till döden och som kommer att bli förföljd av tanken om döden under hela sitt liv. Först tänkte jag strategi. Jag kommer göra så här, jag kommer att lägga mig ner och låtsas vara död. Jag kommer blunda, jag kommer sluta andas. Som är döden likt en björn kommer få hämta mig, då kommer den att tro mig och bara gå sin väg. Ja. Sen förstår jag att det finns bara ett säkert sätt att besegra döden. Att bli odödlig. Edward, vad ska vi göra nu? Edward! Edward, vad ska vi göra? Edward! Plats, järnvägsstationen, Novi Sad. Plats, tåget mot Pech, vagn 3, andra klass kupé. Destination, Ketkeborobas, min mans födelseort. Datum, 1942, februari. Vi stiger på tåget med vår lilla, leliga bagage. Vi drar vår vandringslast med mina sorgliga minnen. Och där och då blir jag förälskad i Tom, som min far. Oåterkalleligt och passionerat.
Jag var imponerad att under resans gång så min kropp kunde förflytta sig i tid och rum utan att jag märkte det. Under den här resan så var jag inte alls längre rädd för döden. Den galna farten troligtvis gjorde att jag fick en tanke att jag skulle kunna även besegra den. Kerke Borobash! Och så anlände vi till Kerke Borobash. I skolan kommer jag få lära mig. Kerke Borobash. Invånare 303. Det ligger i det sydvästra hörnet av Ungern. Mitt i en region som sträcker sig ner mot floden Moras lugna, grågröna vatten. Slovenien ligger en halvtimme bort. Och Kroatien lite längre. I utkanten av byn ligger mina släktingars gård. Och längst bort på deras tomt, nära vedboden, ligger vårt nya ställe. En drängstuga, öde och förfallen. Den består av 2 mörka rum. Det är lågt i tak, en stampat lergolv. Det stinker piss för att det tidigare använts som stam. Kåda blandad med sot sipprar ut från takbjälkarna och hänger där en stund osäkert i luften.
för att sen svälla upp som en droppe levrat svart blod. Bakom huset nära köksfönstret står det vitkalkade utedasset med sin lilla jackformade glugg. Vart ner hem. Sa mamma. I den här världen finns ingenting nytt. Sa pappa. Nihil novi subsole. I vår nya miljö så gick min fars beteende igenom vissa förändringar. Han slog mot portarna som en avsatt rysk furste, driven av en inre eld, en envis beslutsamhet. Vem hade kunnat tro att den stackaren fullständigt skulle tappa förståndet? Hör jag min fasters röst. Följt av ett fruktansvärt och omänskligt brölande från min far. Han hade börjat kräva rättvisa. Gräva fram räkenskaper från de senaste 30-40 åren. Åberopa siffror och data. Namn på vittnen och menedare. Med en röst som fick glasen i vitrinskåpen att skallra. Hundarna att yla som om det var översvämning eller eldsvårdar. Mina kära släktingar. Ha? Jag spottar på er gästfrihet. Hur kan ni överge ert eget blod och ignorera apokalypsens åska? Hör ni, era syndare och kättare! Ni kommer att straffas. Kan ni höra Jerikos trumpeter? Även om ni inte tror på mina uppenbarelser så borde ni åtminstone tro på det som står i tidningarna. Allt går åt helvete. Innan de allierade hinner göra någonting har apokalyptens ryttare redan tagit oss allihopa. Om vi inte redan blivit bortryckta av svält, av förtvivlan, av skräck. Min far var besatt av tanken på att det hade fallit på hans lott att sona sin familjs och hela världens synder. Han klandrade hela mänskligheten för denna sin förbannelse. Med sårad stolthet såg han på sig själv som en syndabock. Hypokondriker. En misslyckad man. Så ni undrar hur de ser ut, mina berömda apokalyptiska ryttare. Dessa vidunderfödda ur min förvirrade hjärna. De kommer som 4 vackra gendarmer på 4 vita hästar med gevär och bajonetter. Kanske är de inte 4, utan bara 2. Kanske kommer de på vita hästar
Kanske kommer de inte på hästar överhuvudtaget utan på glänsande cyklar eller till fots. Men de kommer. De kommer. Det är dig! Du stora stad! Åh, barn! Hej, du ointagliga stad! Den yttersta rummen här! När som helst! Min far slöt sig in i sig själv allt oftare. Medan jag låste in mig i källaren allt oftare. Med Julia. Julia är skoningslös. Julia vinner alltid. Jag går in i striden helt oförberedd. Och får förlita mig på de förvirrande kunskaper som jag fått från bilder i tidningar. Ögon. Sem. Öga. Semek. Näsa. Or. Kind. Arts. Sai. Mun. Sajok. Läppar. Hand. Kis. Fingrar. Ujok. Hals. Njok. Tel. Knä. Tom. Lår. Mage. Hors. Bröst. Men. Sitsi. Patte. Tutte. Church. Fennek. Röv. Rumpa. Check. Hopsi. Stjärt. Snippa. Innan. Mus. Untsi. Slida. Fas. Fas.
klass. Snopp. Pitt. Kuk. Ödelesh. Kram. Smekning. Shimogotash. Saradan. Kärlek. Kyssas. Chokolosas. Burna av den väckta sensualitetens kraft. Förvånade och skrämda inför dessa nya områden av kunskap och känsla. Stolta över det faktum att vi avslöjade mysterier för varandra. Bedövade in till yrsel av människokroppens anatomi och hemligheter som gav oss gåshud. Började vi träffas allt oftare. Röra vid varann på ett skenbart tillfälligt sätt. I trängseln, utanför dörren till klassrummet. På skolgården, i trädgården, I höstacken. i herr Sabos trädgård, i skymningen. Inledda i frestelse av denna syndfullt svindlande känsla. Medvetna om de förbluffande skillnaderna i våra fysiska egenskaper. Avslöjade vi alla våra hemligheter för varandra. Vi såg på varandra som andra ser på pornografiska böcker eller medicinska uppslagsverk. Och gjorde samtidigt naiva jämförelser mellan djur och växter. Liksom de första människorna. Liksom täckta av gyllene persikofjun stod vi nakna framför varandra. I det paradis från vilket vi snart skulle bli utdrivna. Jag skrev mina 2 första dikter när jag var 9 år gammal på ungerska. Första handlade om hunger och den andra om kärlek. Och om vi lägger till smärta som jag upplevt som barn och förföljelser och dödens ständiga närvaro, så har vi grunden för min värld och vård. Det starkaste och mest pålitliga skyddsvall jag lyckades skapa. Och när jag började skriva så gjorde jag en lista över alla intryck från barndomen som jag har fortfarande kvar här innerst inne. Ja. Och kom ihåg att jag som 7-årig stadsbarn flyttade till en liten by, Kerkabarabars, i Ungern. Och där, naturen, floden, kryddorna, blommorna, alltså allt var så nytt för mig. Så det var så, en värld av ljud och dofter. Och jag lärde mig att lukta på världen. Att navigera genom dofter och kunna urskilja olika slags jord, olika föremål. Och då började jag lukta på böcker. Och jag kan fortfarande minnas och förankra dofter med innehåll i böckerna, med intryck jag fick av dem. Ja. Vet ni att ryska böcker doftar annorlunda än böcker från andra europeiska länder? Ja, det är som 2 helt olika sorters jord. Precis som pappas händer luktade bläck och rakia, medan mammas händer luktade mjöl och kamomill. Doften av min mamma
mamma. Doften av min mamma blandades med doften av Julias hud. Och mamma upptäckte omedelbart min otrohet. Älskling, jag vet att du kommer lämna mig en dag. Du kommer sätta upp mig på vinden eller på ålderdomshem. Ja, jag... Med fasa och ånger så lovade jag att något sånt aldrig skulle hända. Bara tanken på att hon en dag inte skulle finnas där gjorde mig skräckslagen. Och hon utnyttjade min rädsla. Hon fångade in mig i sitt garn och gjorde ett nystan. Det nystanet tillsammans med sticknålarna ledde till den stickmaskin som hon hade uppfunnit och konstruerat, allt för att försörja oss. Fröken Fannica har sagt att den tröjan som jag stickade till fru Maria är den vackraste hon någonsin sett. Och nu vill hon ha en likadan. Så därför tänkte jag att vi ska göra något helt annat till henne. Varför helt annat om hon vill ha en likadan? Därför tröjor stickas till människor. Och människor är inte likadana. Varje människa har sitt egna unika mönster. Du måste bara lära dig att se det. Vissa, de är vackra men komplicerade. Som jacquard. 6 aviga, 5 räta. 6 aviga, 5 räta. Vissa är livliga och lekfulla. Som en sjal med fransar. 20 aviga, 19 räta kantmaskar. 20 aviga, 19 räta kantmaskar. Sen finns det de som är självgoda, som en garntofs. Det finns de som är enkla och raka, som en fläta. Och så finns det förstås de som virar upp garnet på sticknålen 6 gånger om, som en fälla. Bara vänta på att någon ska fastna. Mamma! Vet du vad, jag har sett folk som är precis likadana. Ja, men som köpmannen och prästen till exempel. De ser exakt likadana ut och beter sig på precis samma sätt. Det är bara för att du inte tittar ordentligt. Varje människa är unik. Hur ska du kunna lära dig att sticka om du inte ens kan se människor? Men jag tänker inte sticka tröjor. Nej, men du vill sticka med ord. Jag har läst din dikt. För alla hungriga använder du samma ord. Fast varje hunger har sitt egna unika mönster som den stickar med. Vissa stickar ett svart mönster, vissa stickar med avbrott, andra stickar i cirklar. Din andra dikt, kärleksdikten. Men det var inte meningen att du skulle läsa den! Den är vackert sammanflätad. Och det är för att du upplever henne som en blomma. Och då stickar du med ditt egna garn. Precis här. Sluta! Under hjärtat. Den där Julia, hon var... Men mamma, lägg av! Vet du vad? Jag kommer göra det. Jag kommer sätta dig på vinden och skicka dig på ålderdomshem. Kom hit! Min mammas fingrar vävde de mest mirakulösa färgmönster under min barndom, likt österländska mattor på vilka man kan flyga och se på människor uppifrån. Och mamma lärde mig att alla människor är unika och samtidigt är människorna
vävda på miljoner olika sätt. Medan mamma kunde reda ut de mest trassliga nystan så snurrade pappa in sig allt mer i de lösa trådändarna i sitt huvud. Han kom bara hem för att raka sig och sova. Talade inte med någon. På morgonen skulle han gå igen utan att säga ett ord. Han vandrade genom fälten, förlorade i sina egna tankar. Han åt vildäpplen och svamp från skogen och drack ur fågelägg som han hade petat ur fågelbommen med sin käpp. Plats. En flod, en strand nära ett badställe, 19 september 1943, mitt på dagen. Deltagaren. Edward Sam och majoriteten av alla invånare i Kirkeborgabash. Händelsen. Ställningen av spionen och antikrist Edward Sam. Hackspettens titti-titti-tock-tock-titti hördes från skogen. Titti-titti-tock-tock-titti. Svarade min far, som om han satt vid en telegrafstation. Han har en radiostation. Han var under en telegraf. Han har säkerligen kontakter med de allierade. De kommer att döda oss allihopa om de upptäcker honom. Så landshövdingens sekreterare. Prästen sa att vart han än går så vissnar alla träden som gräs. Fortsatte byäldsten. Spott för de giftiga dödliga svampar som antikrist kommer att äta av. Västerfru Louise, hans mest hängivna förföljare. Ni anklagar den rättfärdige. Om ni påstår att jag samarbetar med himmelska fåglar och naturen i en allians med den vilseledda mänskligheten, då förstår jag era anklagelser helt. Stenarna flög mot min far, riktade mot huvudet, bröstet, benen. Men alla missade, en efter en. Endast i mitt tempel, här, i skogen predikar jag min religion. Ännu utan anhängare, men som en dag kommer att nå folket. Och dess tempel kommer att byggas här, just här, där ni planerar ert monstruösa brott. Återigen flög stenarna mot min far och rörde upp vattnet runt honom. Denna vilseledda, plattfotade man. Den stora skådespelaren. Hjälten. Martyren. Genomför er plan. Offra mig. Grunda sedan en ny och stark religion. En religion som överträffar alla andra. Utse därefter dess första helgon. Ett helgon som ska hyllas i framtidens religion. Min hjälplösa kropp står till ert förfogande. Och min själ är redo att korsfästas. Även det tredje angreppet missade uttolkaren av hackspettens titti-titti-tock-tock-titti. Och som alltid svarat med samma titti-titti-tock-tock-tock. Han har en undergömd telegraf där! Så sekreterare. Titti-titti-tock-tock-titti. Titti-titti-tock-tock-titti. Min far
försökte varna fågeln, men stenarna var redan i luften. Den tretåiga hackspetten försökte fly ur skogen och söka skydd hos min far. Men istället så föll den rakt ner i floden med brustna vingar. En krossad rödgul telegraf med blodig näbb. Kommer ni någonsin att få nog av döden? Min far tog upp fågeln och bar den med sig, sjungande en hymn för den sjunkande solen. Den andra gudomligheten i hans hierarki. Den första är solsonen, Sol-Elohim, som dyker upp varje morgon vid horisonten i öster. Detta är den största av gudomligheter. Fader och son samtidigt. Människor undvek honom på vägen. Ingen kastade sten. Ingen följde efter honom. Ingen följde efter honom. Sandkornen i timglaset slog som plats och rann tyst och stilla ner i avgrunden. Det är snö som ligger som ett täcke överallt. Det är 7 januari 1944 och vi firar mammas jul enligt ortodox kristna traditioner. Alla andra har redan haft sin jul och nu har vi den stora dagen bara för oss. Och allt verkar vara som på Kastanjegatan i Novi Sad. Mamma bakar kakor med mjöl som vi inte hade tidigare. Och pappa talar plötsligt med oss igen. Efter en jättelång tid av tystnad. Jag tror att du är den enda som verkligen förstår mig. Ja, men den enda som på djupet kan se mina svagheter. Ja, jag vet att du inte kan förlåta mig mitt avståndstagande från verkligheten eller min egoism. Ja, du har kanske rätt. Hur som helst så är det för sent nu för förklaringar och ånger. Det är jul, Edward. Sluta leka offer. Ja, jag ska sluta. Men det gör tack. Det är det jag försöker säga igen, att jag ska sluta. Men ni måste en gång för alla förstå att man kan inte spela offrets roll utan att till sist bli ett offer. Jag har spelat min offerroll hela livet med varierande framgång. Och faktum är att vi alla spelar våra liv och öden. Och denna roll närmar sig sitt slut. Och jag strävar efter att spela den med stolthet tills ljuset slocknar.
genom dörren tillsammans med snön. Apokalypsens ryttare in. SS Maschine. Fein, das Land und es sind ein Teufelslied. Det var 4 vanliga gendarmer, lokala gendarmer, klädda i svart. Precis som pappa hade förutspått. Svarta mustascher och vita hästar. Pappa gick långt ut. Ja, wie es Ihnen gefällt. Wir sind der Gesetzgeber. Från långt håll närmade sig ett tåg. Tåget var vitt. Eller åtminstone såg det att det var vitt. Det lämnade en svart rökstrimma och försvann ut i det vita. Gendarmer i svarta uniformer kom och förde bort min far. Och 4 bybor från Kirkavarabars följde efter för att se på. 4 av våra grannar, närmaste grannar, sänkte huvudet ner när pappa leddes efter gatan. 4 av fars dryckesbröder såg honom bakbodden och sprang in på krogen för att låta rakian döva deras rädsla. 4 fiskade längre ner vid floden. Och de tittade inte på min far, nej, de tittade på sina flöten. 4 kvinnor tvättade och sjöng lite längre nedströms vid vattnet. Och de slutade inte sjunga. Inte ens när min far blev knuffad av gendarmer och trillade ner, slog ner sig i snön på vägen. 4 bybor från Kirkavarabars kommer år 1986 när det började talas om eventuell Nobelpris till mig. Då kommer de att minnas det hela för en TV-station. Kommer ni ihåg Andy, Danilo Kish? Danny? Ja, såklart. Ja, Danilo. Han bodde ju här. Byns stolthet. Snygg pojk! Men hans syster, vilken skön! De tog hans far för han var jude. Och sen blev familjen lämnad ensamma helt. De blev ensamma, de lämnade kvar. Hur blev han egentligen bortförd? Det var under natten, det var inte vi, det var tyskarna. De tog allihopa och alla... Nej. Mostern lever, hon är i Budapest. Hon har sagt att hon såg Mengele. Det var så sorgligt när de försvann. Vi försökte stoppa tyskarna. Alla försökte stoppa. Hur uppfattade ni den här judiska familjen? Jo, alltså så här. Vi försökte alltid hjälpa dem. Men det var ju krig. Det är ju tufft för alla. Jag minns mamman stickade hela tiden och barn gick barfota och de hade inte pengar till skor. Vi gav dem sylt och saker och vi bjöd dem på middag och det var trevligt. Ja, vi gav dem mjölk och potatis. Oh, ja. Ja, de fick förvisso jobba lite grann för det. Danilo Kish vittnar i sina texter om att han fick ta hand om era djur och slita ganska hårt för att vara ett litet barn. Det vet jag inte om jag
Hans far gick runt i skogen och tog foto. De trodde han var spion. Hans lungor var kassa. Ja, de var Hans kassa. lungor Men han var var kassa. snäll. Det var Han var snäll, jättesnäll, mycket väldigt snäll. Ja, en redig karl. Nej, jag har inget ont att säga om honom. Ingenting. Nej. De tog alla judarna. Hitler ville ju det. Ja, synd bara att de inte tog fler cigaretter, tycker jag. Ja, det är synd. För som det är nu, det är fler av dem än av oss ungrare här. Ja, exakt. Då ska det vara så. Hela min barndom är en illusion. En illusion som berikar min fantasi. Ja, jag har skrivit flera böcker med tema tidiga sorger. Och min barndom i böckerna har blivit min enda barndom. Jag kan inte skilja åt dessa två. Litteraturens sanning och livet själv. Och jag minns ju inte om det var jag eller Andreas Sand. Jag minns inte om katterna var i verkligheten eller bara i min huvud. Men det som jag minns är att jag såg dem där bakom huset under sirenbusken. Och att de pep som små spädbarn. Alltså 4 blinda kattungar. Ja. Det var där och deras pipan så förstod jag att någon skilte dem från deras mamma nyligen. Som nu säkert ingen letar efter sina ungar på andra sidan byn gråtandes. Jag sprang hem på en gång och hämtade en tallrik med lite mjölk och bröd. Och sen så doppade jag kattungarnas nosar i mjölken. Men de bara darrade och de gnydde och försökte öppna sina små våriga ägglock. Och det var på kvällen. För jag ville att de skulle ta hand om dem under natten. Alltså någon katter som inte hade sina egna ungar eller som inte kunde få sina egna eller som helt enkelt hade ett gott hjärta. Men det hände inte. Nästa morgon var de där på samma plats och de var ensamma i världen. De darrade, hungriga. De var hungriga precis som jag och min mor och min syster. Då såg jag en sten där i närheten bredvid, en stor sten. Och jag lyfte upp stenen och släppte den plötsligt. En kattunge pep som en gummileksak. De små tassarna sträckte sig och drog sig samman. Mellan klubbarna bredde sig efter. Jag såg henne. Jag skrek och lyfte och skrek. Så rättades. Det tog mig 1 timme. Sen begravde jag kattungarna där under sirenbusken tillsammans med stenen.
Vi brukar ge sirenblommor till dem som lämnar oss och kommer aldrig tillbaka. Det finns ingen rättvisa på jorden. Inte för människorna, inte för katterna. Andy, kom hem! Anna! Wow! Andy, kom! Vi har fått ett brev från pappa! Wow! Datum 7 juli 1944. Plats Auschwitz! Avsändare nummer 190937. Min pappas namn är nummer. Det har han säkert hittat på själv. För min pappa, han är en hemlig agent. Varför skulle han annars skriva till oss? Skriv ord, bara ord, inget annat. Ord! Saknad. Kärlek. Ensamhet. Fågelperspektiv. Hopp. Hunger. Väntan. Din hatt. Vuxit. Tändstickor. Lärt mig. Värm dig! Varje dag. Jag glömde vad jag skulle säga. Säker på. Timglaset. Ditt. Vingar. Vingar. Sent på kvällen. Säkert ställe. Så. Nu får ni skriva under. På morgonen tog vi brevet till posten. Och jag lyckades. Spraya brevet med pappas parfym. Och nu doftar min pappa nummer 19 0937 i det där Auschwitz dit mamma säger tåg kommer från hela världen. Nu doftar min far som den enda av järnvägsarbetarna som sig själv. När jag var 9 år gammal hade jag en harpa. Det bestod av en eldstolpe och 12 strängar. 12 strängar som satt fast i små porslinsisolatorer. Som såg lite ut som en kinesisk pesarlis. För att bli en hel eolsharpa krävs det 2 stolpar. 2 eldstolpar av vanlig
i tjärad gran. Det ideala avståndet mellan de två stolparna är 50 meter. De är förenade av de 12 strängarna som i sin tur sitter fast i de små upp- och nedvända porslinskorvarna. En dag inser de att de är ensamma i världen. Att de är nerkörda i marken, fast vid vägkanten för evigt. Och det är då de börjar sjunga. Om man vill höra sången, det räcker att man trycker ena örat mot stolpen. Den harpan som jag berättar om, den stod vid den gamla postvägen. Den gamla postvägen som anlades redan av de gamla romarna. Därför blir harpan en antenn som fångar upp ljud även från antikens Rom. Klangerna kommer både från det förgångna och från framtiden. En uppsättning strängar täcker en hel oktav i mollton. Det är ljudet av tidens klang, som precis som ljudet av avlägsna stjärnor. Och när jag sluter mina ögon och lyssnar till harpan så viskar den i mitt öra. Snart behöver jag inte arbeta längre hos herr Molnar. Att min far aldrig mer kommer tillbaka. Snart ska vi flytta till Montenegro, till min morfar. Jag ska få nya böcker. Jag ska få 5000 nya böcker. 1500 blyertspennor och 200 reservoarpennor. Min mor ska snart dö. Träffa en flicka som jag ska älska för evigt. Jag ska resa och se hav och städer. Jag ska tränga in i historien, ända tillbaks till den bibliska tiden och söka mitt dunkla ursprung. Jag ska skriva en berättelse om en harpa, en eosharpa, av en eldstolpe och 12 strängar. Tre dagar och 3 nätter gick soldaterna förbi vårt hus. Kan ni gissa? Kan ni föreställa er hur många soldater det blir? 3 dagar och 3 nätter utan uppehåll. 3 dagar och 3 nätter. Och de gick till fots och hästar i lastbilar. Och jag frågade varenda soldat. Ursäkta, har ni kanske sett min far på vägen? Han är lång, kuttrig lite och han är rolig, min far. Ursäkta,
Hör ni mig? Har ni kanske sett min far på vägen? Han blev bortförd för 2 år sedan och vi har inte hört något från honom sedan dess. Ursäkta, hör ni mig? Har du kanske sett min far på vägen? Snälla berätta för mig, jag måste få veta vad händer med honom. De förde bort honom för 2 år sedan. Han är lång. Han går lite konstigt ibland, min far. Ursäkta, har ni sett min far på vägen? Snälla, vill du inte säga något till mig? Ja, men berätta, har ni sett min far på vägen? Han har fiskbena, min far. Han går lite konstigt, min far. Denna natten kom tåget. Det bara dök upp ur rimman. Ingen hörde det komma. Nästa morgon var tåget bara där, på rälsen. Pappa! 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 Mamma öppnade första vagnen. Sen den andra. Och det tredje. Ni får inte se det här! Ni får inte se det här! Min pappa är inte där. Nej, men. Han är inte här. Han har försvunnit. Harpa hade rätt. Harpa gjorde aldrig för mig. Han försvann bara. Mot sol, sonen, mot sol, Elohim. Under hela mitt liv har jag varit omgiven av våld och social ondska. Avskyvärda politiska idéer, totalitära regim, krig som pågår fortfarande runt omkring oss. Det har påverkat mig och lämnat avtryck i mina texter och i min själ. Efter de här första böckerna som handlade om min familj så fortsatte jag använda samma dokumentaristiska materialet, metod. Men jag bytte från det där personliga, självbiografiska mot att undersöka vår erfarenhet av 1900-talet. Och jag kom till insikt att vi kan ju inte tala om fascismen idag om vi inte nämner samtidigt stalinismen. 1976 publicerade jag min bok En graf av Boris Davidovic. Och den publicerades i mitt hemland i Jugoslavien, i Belgrad. Men kom ihåg, i Jugoslavien, i det landet där det fanns fortfarande spår av stalinismen kvar. Drugerska se pesma oj, pesma koja slavira. Plats! Tingsrätten i Belgrad. Datum. September 1977. Händelse. Rättegången mot Danilo Kish, författare från Belgrad. Se ronco neglas bori, danom chiri chiri da. Åtalade Danilo Kish, har du förstått åtalet och erkänner du dig skyldig? Polisen har varit hos mig och de försökte eventuellt med. De gjorde påtryckningar att jag borde lämna landet. Alltså jag vägrar bli dissident. Jag vill kunna
kunna lämna mitt hemland och återvända när jag väljer att göra det. Och åklagaren erbjöd mig också en överenskommelse att han skulle dra tillbaka avtalet om jag gick med på en psykiatrisk undersökning. Och då skulle jag få diagnos som är mentalt inkompetent eller att jag lider av nedsatta kognitiva förmågor. Och personliga skäl förkastar jag detta erbjudande. Jag har inte gjort något som komprometterar min personliga eller konstnärliga heder. Jag är icke skyldig. Kirsch är antisocialist. Hans epok likställer kommunismen med nazismens och fascismens brott. Kirsch är framstegsfientlig, en amoralisk människa som predikar skepsis mot vårt system. Jag hävdar att domen mot Danilo Kirsch också blir en dom mot destruktivitet och icke-kreativitet. Kreativiteten som bör vara fanan för vår nya socialistiska kultur och socialismen som sådan! Det verkliga problemet för er är att boken jag skrev lämnar inte någon tröst eller något hopp för det sovjetiska gulagsystemet eller för kommunismen för den delen. Jag bär med mig erfarenheter av pogromer, läger, utplåning av de annorlunda. Jag vet vad det innebär. Därför säger jag till er, ingen kan idag eller någonsin rättfärdiga läger som en historisk nödvändighet. Oavsett om de är fascistiska eller stalinistiska, oavsett om de används för att göra fiender till avskyvärda, monstruösa idéer eller moderna demokratier. Och jag skriver inte om koncentrationslägren för att jag präglade min barndom och mitt liv. Jag skriver om lägren för att jag fruktar att de kan upprepas. En grav för Boris Davidovic är tänkt att fungera som en politisk chock och samtidigt som konstnärligt bestående litteratur. I grund och botten, Kirsch saknar kreativitet, är steril och verkar i total avsaknad av omvärldsanalys. Författaren har skapat denna kiosklitteratur helt och hållet med texter tagna från andras verk. En grav för Boris Davidovic är kort sagt full av faktiska felaktigheter. Han skyr inga medel att göra narr av systemet, folket och landet vi lever i. Staten är fortfarande och i allt högre grad, säger jag, ett monster som Nietzsche fruktade. Varje bok som avslöjar statens våld, laglöshet eller lögner ger mening åt skrivande. Vad kan då en bok tillföra? Den definierar det dödliga våldet. Den skänker en mening åt döden. Utan litteraturen skulle ett barns meningslösa död någonstans i världen inte ha större betydelse än ett djur som går till slakt. Så jag frågar er, vad säger ni? Kan litteraturen vara meningsfull och tröstande? Och vilken tröst skulle du ge arbetare och medborgare i detta land? Vi har vår väg, och den vägen är enligt dig en återvändsgränd. Vi har vårt system, som du antyder är byggt på ett brott. En hel nation, ett system, en idé som vi tror på har förverkligat i praktiken. Den är inte tillräcklig för dig. Rikedom och frihet i en kultur yttrar sig i dess mångfald, i pluralismen. Så länge den inte uppnås kommer kulturen inte att ha någon grundläggande frihet. Det vill säga att författa här och nu, idag,
på ett annorlunda sätt, utanför de kanoniserade kraven som dikteras av de styrande grupperna. Det är att kämpa för kulturens moraliska och politiska frihet. Danilo Kirsch har kränkt vårt folk och vår stad. Han förolämpar våra lokala traditioner och allt som är vårt är honom främmande. Han verkar irriterad över att vi vet vilka vi är eftersom han uppenbarligen inte vet vem han själv är. Sättet på vilket ni blandar hot mot kommunismen och hot mot nationen visar på något mycket allvarligare än denna rättegången handlar om. Det visar på en onaturlig sammanslagning av kommunismen och nationalism som hotar att förinta landet vi lever i. Och den är driven såklart av revolutionära, nationella och religiösa myter som alltid. Om det är den serbiska intelligentsia som står bakom denna rättegången, då utgör ni, oavsett vad ni gillar det eller inte, ni utgör den värsta delen av det serbiska folket. Ni bär alla inom er en blockmentalitet. Ni har lyft intoleransen mot de andra till en ny nivå. Ni föraktar allt som är annorlunda. Ni föraktar de som är annorlunda, det andra. Och bakom detta döljer sig egentligen bara att ni har rädslan på det som är annorlunda. Därför är ni skyldiga på händelser som kommer att leda oss till en katastrof. Och då inträffade ett mirakel. Genom sprickorna i samhällsstrukturen så sökte sig en röst av mod och samhällskraft genom domarens individuella samvete fram. Högsta domstolen i Belgrad idag den 22 mars 1979 förkastar fullständigt stämningen och åklagarens påståenden. Danilo Kirsch ska betraktas som befriad från alla punkter i åtalet. Jag kände ingen triumf. Jag ville bara, som min far, fly från den här verkligheten som kväver mig med sin trivialitet. Och innan jag satte mig på tåget mot Paris, slutdestination för alla mina resor, skrev jag något som jag uppfattar som mitt litterära testamente. Förena dig inte med någon. Författaren är ensam. Framträd inte i din nations namn. Vem är du att företräda någon annan än dig själv? Lär känna andras tankar och förkasta dem sen. Gå inte i döden för någon idé och övertala inte någon annan att göra det. Uppträd lika stolt mot furstarna som mot den anonyma massan. Tro inte på dem som säger att detta är den värsta av världar. Lita på att din sonett är värd mer än politikernas och furstarnas tal. Skriv inte för eliten. Eliten existerar inte. Eliten är du. Vårda ditt språk så att det inte blir förorenat av ideologins språk. Var inte missnöjd med ditt öde, för du är utvald. Akta dig för dem som erbjuder slutgiltiga lösningar. Tänk inte på döden, men glöm inte att du är dödlig. Ha en egen åsikt om allting.
Kämpa mot orättvisorna, men gör inte en sak av dem. Bli inte minoriteternas författare. Om du inte kan säga sanningen, tig. Tro inte att du är svagare än generalerna, men mät det inte med dem. Uttala inte din åsikt om allting. Var inte tragiskt allvarlig, för det är det som är komiskt. Akta dig för halvsanningar. Uttala högt bristerna på humanistiska värden i samhället du lever i. Tig inte om orättvisorna i världen vi lever i. Vad är ditt ansvar att världen ser ut som den gör? Var själv den förändring du vill se i världen. Även om du tror att du har världens mest meningslösa arbete, så fortsätt skriva. Du kan ändå göra världen bättre. Författare är en anakronism som fortfarande letar efter sitt autentiska väsen. Oläst och överflödig försöker han ge sitt liv mening och berättigande. Parasit och galning, tänker han när de andra ser honom vad de tänker om honom. Bara en galning skriver böcker som ingen kommer att läsa. Vi sjunger i öknen. Vindskyffet av Danilo Kish. Första utgåva Slovo Ljubve 1977, Belgrad, Jugoslavien. Senaste utlåning Malmö stadsbibliotek 9 maj 1997.